så alla fem bilarna tätt samlade och det kommer inte bli någon lätt hitseger för Hugo Skröder här utan nu är det bara att trampa på. Ja, det är en bra Tobbe då som är en erfaren. Åh, det är problem för den här chikanen. Vem lider upp med den? Det är en bra Då är Johansson uppe mot den andra plats igen då. Ja, men tack för kaffet Johansson. Lite missade med Johansson.
Hugo Säfvenledningen, nedkast med Granfors på andra platsen. Kroppen sitter med Hugo Säfvenledningen, och då ser vi Hugo Säfvenledningen.